Hej och välkomna till en ny video på min kanal och en ny skärminspelning. Och i denna tänkte jag inte köra Clash Royale eller något sånt där. Utan jag tänker visa er de nya FIFA 18 ratings. Ja, de har gett ut nya ratings till spelare. Och hittills har de visat topp 100 till 31. Och snart kommer den fler. Så snart där har vi en full lista på de topp 100 på FIFA 18. Men jag tänkte visa er 100 till 31 hittills då. Så vi kör igång. 100 har vi Bernardo Silva, Manchester City. Sen Sami Khedira, Juventus. Jag kommer inte säga alla spelare nu. För jag blev... Jävligt mycket, men ni kan läsa. Vissa kommer jag säga. Mané. Dani Alves. Asensio. Falcao. Icardi. Delali. Ja. Där har ni 100-81. Får vi gå vidare här. 80-61. På 79 har vi Di Maria, Philip Luiz, Insigne och Azpilicueta. Kommer inte ihåg hur man uttalar honom. Sen har vi Pjanic, Jordi Alba, Keylor Navas, Matuidi, Casemiro, Lacazette, Miranda, Pepe, Alaba, Cech, Martinez, Royce, Diego Costa, Socrates, Ribéry. Ja, det var det vi hade på det. Nu går vi till 60 till 41. Nummer 60 har vi David Luiz, sen har vi Sergio Busquets, sen James Rodriguez, Tobi Alderweireld, jag uttalar det helt fel tror jag, men ja. Karim Benzema, Cesc Fabregas, Isco, Harry Kane, Alexandro, Philippe Coutinho, Nainggolan, Dries Mertens, Lukaku, Thomas Müller, Handanovic, Iniesta, Rakitic, Silva, Piqué och Hamsik. Och då har vi 40-31. Sen finns det inga mer spelare, de är ett uttryck. Ni ser att det står coming soon. Men 40 har vi Eriksen från Danmark. Demek. Arturo Vidal sen. Marcelo. Världens bästa vänsterback i FIFA 18. Och jag anser att han är världens bästa vänsterback i världen också. Edinson Cavani sen. Sen har vi Paul Pogba. N'Golo Kanté. Marco Verratti. Jérôme Boateng. Eller Jérôme, eller hur säger man? Mesut Özil. Och sen Jan Oblak på 31. Sen tror jag imorgon eller senare idag kommer 31 eller 30 till 21. Så sen kommer det vidare sista 20 till 10 och topp 10. Så jag gör väl en video om det med. Men annars så... Ja, det är de här hittills. Så kommer det snart fler snart som jag visar er. Men tack för att ni kollade på denna video. Glöm inte att prenumerera, gilla och dela och allt sånt där. Ja, ni vet vad jag brukar säga. Så hörs vi nästa video. Hej då!